Ja, Bovlare, då är det sista serien i Olympiahallen mellan Göta och Alingsås, där Göta gör en stark comeback. Man är tillbaka med 4-1, vilket ställer matchen till 8-7. Och nu är det ju frågan mer eller mindre vem som verkligen vill ha det här. Vem som kommer göra de där avgörande slagen och spärrarna som behövs för att hålla ihop det här. Vi har ju sett ett Göta som tappar ihop det först. Man verkar komma in i någon slags dimma och hittar inte rätt, och det stämde inte, och timing och annat kom ur schack. Men nu är man tillbaka, som sagt, och nu är det upp till hemmalaget att visa att man är starkast. Ja, den där ska du tacka för, Backe. Tian över på den är absolut inte dåligt. Nu gäller det, som sagt, att visa att man kan hemmabanorna, man kan göra de där avgörande slagen som krävs. Ja. Täckt på Grofman. Ja. Och den där ser ut till att vara klar och enkel för Backe. Spelat en till två rutor in, och än så länge så är det någon minus, men det är för tidigt att avgöra att det här skulle vara slut för Götas del. Då ska vi se. Joakim, aha, det blir en genomskärare där. Två till höger och sjuan till vänster. Och nu gäller det att man på något sätt tar tag i det här. Ja, Vitten tänker göra så i alla fall. Sätter en strike. Och JD spärrar den där som man kallar för double wood. Precis en sån som vi ser Blixt ställer upp. Nu är ju varje pinne väldigt viktig här. Ja, där har Ros två stycken. Och där sätter Joakim en faktiskt bra spel. Trevligt att se att man kan göra såna här slag och som då publik får åtnjuta. Ja, där har vi en på Sundin. Och om jag känner Backe rätt så gillar han när det hettar till lite. Då brukar han kunna kliva fram. Ja, precis som Kalle säger, där är den. Då kör vi. Och då ska vi se. Ja, Rickard är ju nära på att få med den där. Men det blir tian som står över. För Orups del är det nian som också hade en ganska hyfsad träff. Och där lämnade Grofman kvar lite käglor. Ja, nu ser ju matchen ut till att vara lite så här att man står och velar fram och tillbaka. Vem ska ta tag i det här? Är det något lag som ska visa ett initiativ? Och där sätter Vitten upp också en svår uppställning. Det var ju Mikael inte så långt ifrån att kunna spärra den där, men käglarna ville inte riktigt nå ända fram. Och Grofman tackar änglarna uppe i skyn för att man städar rent där. Kan ju ibland bli att man tyvärr lämnar någon kägla över. Brukar vara lite typiskt. Ja, Joakim sätter fart igen. Hittar in med en strike. Nu ska vi se.
kan ge dig svara på den. Det kan han. Absolut. Två på bordet för Göta. Och på bana 14 har vi lite svåra uppställning för Bengtsson. Vad kan det bli av det? Han spärrar upp det elegant. Inte dåligt. Gäller att städa upp efter sig. Ja. Balans, balans. Det gäller att ha i bowling som de säger. Eller kanske inte. Jag vet inte, men det är väl en fördel om man blir bakom linjen. Och hallpersonalen tar sig en runda i hallen för att avlägsna käglor. Wahlgren. Ja, spärrar den. Det räcker. Och då ska vi se om backen kan sätta ytterligare in. Kan det bli något av detta? Ja, det där var ju verkligen långt ifrån vad han förväntar sig. 7-10 är ju inte riktigt vad man vill precis se. Och framförallt inte en fickträff. Blixt. Står med fyran käglar kvar. Gäller att plocka väkten. På backes del så ska man ju ta i alla fall en kägla här. Kan det bli mer? Ja, han plockar med sig en i alla fall. Det är inte så mycket att göra åt sådana överraskningar. Blir för JD och gå upp och sätta en dubbel istället. Blixten spärrar upp. Ja, nu jagar de på varandra lite grann. Ta tag i det. Kom igen pojkar, ni kan inte ge upp. Det är inte slut. Och Vitten plockar med sig två käglor på den uppställningen. Och Alingsås går till attack med två strike. En på Joakim och en på Gruffman. Även Niklas följer upp med en. Och upptäcker. Det är viktigt att göra det också. Ja, där blir det strike. Och ja, det där JD är ju inte vad man vill ha. Och likadant händer med Sudden. Är lite i svajning nu. Och där har vi en som också träffar långt ut. Ja, nu skulle någon kanske hjälpa honom på bana 15. Han verkar inte veta hur han ska göra, men man bör ju annars fråga någon som kan. Just nu är matchen följande. Barnpar 1, minus 50. Barnpar 2, minus 8. Barnpar 3, 12 upp till Göta. Och barnpar 4 upp med 23 till Göta. Och diffen är på, man är back 22 poäng. Samtidigt går vi in i ruta 6. Och Backe sätter två käglor kvar i form av en så kallad doublewood. Och då ska man se om man städar rent på bana 16 från Göta. Ja, det gör han. Absolut. Han är en redig man, Bengtsson. Gör uppgiften han ska. Och det kan man ju säga om Backe också faktiskt, som får komma igen nu. Ja, där lämnade han kvarnorna. Ja, Rose sätter fyra i rad. Det ser. Ja, skulle det bli så att Alingsås tar det här, då blir det tyvärr för Göta att hamna back på kälken. Och det vill man ju inte göra. Någonting kommer ju krävas från Göta här att antingen ta tag i det eller vad man ska göra, men man har ju det lite i sin hand. Oj! Ja, ja. Ja, Joakim. Som man brukar säga, när ingenting funkar, testa vänstersidan.
täck på Sudden. Och Mikael i Allingsås sätter en strike samtidigt som vi ser tyvärr Gide lämna en tomruta. Jutta verkar ju inte riktigt hänga med på noterna här nu. Jag vet inte vad som händer. Man kom tillbaka, man tog sig fatt och det såg lovande ut. Men någonstans så verkar det inte riktigt stämma längre. Ja, nia på Bengtsson. Ja, det där blir för mycket. Det där blir för mycket, Rickard. Det svänger ju något enormt, ser ut i banorna nu. Ja, men det påverkar inte Ros som sätter fem i raden. Ja. Nia över på backe. Nian Kägla. Och är två över. Som Allingsås han plockar väck. Ja. Då ska vi se. Ja, den är ju bra spärrad där, Rickard. Lilla staketet och så nian bakom. Ja, den plockar backe väck. Samtidigt som han säger till pågarna att kom igen. Ni måste jobba. Nu har man fyra rutor kvar av matchen. Sen kommer det vara över. Så till dess måste man ha bestämt sig. Och där träffar Joakim rent för långt ut till höger. Lite syn efter en sån trippel. Ja, Gide. Den kunde gått. Roger för Allingsås. Träffar rätt och får en strike. Samtidigt plockar Joakim bara en kägla av de där fyra. Två borde man ju i alla fall sikta på. Wiksten spärrar. Ja. Nu måste man börja jobba lite från hemmalaget. Och då ska vi se vad som händer. Just nu är det minus på samtliga banpar. För Göta. Och där tog Rickard hem en. Orup är desto mindre lycklig efter den där träffen. Ja, hög träff, fyran över. För Mikael i Allingsås. Ja, vi ser backe sätta en strike och ge ifrån sig ett riktigt vrål till pågarna att inte ge upp. Det går ju inte, man vinner inte matcher genom att lägga sig. Man måste liksom fokusera och kämpa på alla möjliga sätt det går. Orup täcker dem där. Oj, det var nästan nära på att den rymde också. Den där käglan. Och där träffar Jocke högt. Kan Gide svara på den. Ja, han träffar ganska högt han också, men han håller dess bättre på att få med sig faktiskt säkla en kägla också. Ja, den här matchen är lite... Man vet inte vem som vill ta kommando just nu, men Allingsås tycks sköta uppgiften väl ganska så hyfsat. Man håller minuset på sin sida. Och där var det en Jota som lämnar ettan kvar. Det var Bengtsson som vi har sett spärra ganska schysst annars.
Ja. Avala Rose som satt in en. Ja, där var det något som störde Blixt. Då tycks det ha ramlat lite käglor på 15. Man får göra en så kallad maskinomrisning. Ja, nu vill man ju gärna se Göta ta tag i det här på något vis. Med någonting som gör att man kommer tillbaka. Om man börjar dubbla eller om man gör något annat. Men någonting måste ju göras. Man måste tillbaka i matchen helt enkelt. Annars är ju tyvärr förlusten ett faktum. Ja, där satt den Odor. Där har du den. Och Packe. Den är oerhört långt ut, men han håller ändå på att få med den. Han är på och petar på käglan. Ja. Benjamin sätter fyra i rad. Oj. Och det där slaget var ju nog bland de slag Rickard Hellsvik glömmer fort. Och det kan släppa in Göta lite när man gör sådana där slag. Kalle Wahlgren, ja. Han sätter in och det leder till två streck. Han hade en sen innan. Roger plockar bara en kägla där. Oj, oj, oj. Och där får Mikael till det riktigt från Alingsås. Ja. Den var väl rätt behövlig. För Joakim. Då ska vi se. Käglar över där. Som det ser ut nu så kommer ju Alingsås ta hem det här. Göta verkar inte riktigt kunna svara på något vis. Man har försökt men någonstans så vill inte se till. Och där sprang Ruffman in praktiskt taget den strejken som leder till 3 i rad. Orup 2. Det är ju inte mycket som skiljer på något barnpar, men de andra har nog stuckit iväg för mycket. Ja. 2 stycken på Roger i Alingsås.